Jag tror jag kör. Nej, men den här gången känns det helt annorlunda att göra. Vi träffades på internet. Vi tänker precis likadant. Nej, jag har ingen aning om hur han ser ut. Men jag håller på att ladda ner en bild från hans hemsida. Vilken tid det tar. Gud, ska du se hans ögon? Vi ska ses ikväll. Typ nu? Vad tror du om jeans då? Han ser ut som en jättesnygg Kevin Costner. Jag ringer imorgon och berättar allt. Okej, hej.